Välkommen till familjecentralen Kompassen. Idag har vi invigning av våra nyrenoverade lokaler där vi får plats med alla fyra benen som ingår i en familjecentral. Det är öppen förskola, barnhälsovård, mödrahälsovård och socialrådgivare. Här kan ni få hjälp med smått och stort, och på öppna förskolan är ni välkomna med era barn från 0 till 6 år, måndag till torsdag. Där fikar man, leker med barnen, träffar andra vuxna och har det jättetrevligt tillsammans. Mödravården och barnhälsovården bokar ni tid till som vanligt. Men alla finns i samma hus och vi ser oss som hjärtat på planteringen där alla som bor är välkomna hit och kan få hjälp med olika saker. Så vi ser fram emot att ta emot er här. Välkomna!